Idag firas skolans dag runt om i landet, bland annat här i Uppsala. Och Lärarnas Riksförbund har tagit tillfället i akt att belysa lärarnas dåliga löneläge. Avtalsförhandlingarna pågår ju fortfarande och en alldeles färsk rapport visar att lärarnas löner ligger långt under jämförbara yrkens. Den visar också att lärarlönerna skiljer sig mycket åt runt om i landet och det här är något som får konsekvenser i Uppsala. Det verkar skilja runt 2 500 då mellan Uppsala och till exempel Sigtuna-Märsta. Vad ser du att det kan få för betydelse? Att vi riskerar att inte få de bästa lärarna till Uppsala. Vi vill ju att Uppsala ska bli en stad där eleverna har de allra bästa förutsättningarna. Tålamodet det är liksom uttömt. Va? Det finns inget tålamod kvar. Så att, och jag tror att det bottnar i historiken att vi har så många avtalsrörelser bakom oss som inte har gett egentligen någonting. Och ju fler sådana man lagrar på varandra desto mer jag tar det på tålamodet. Och då gör det att man... Ja, det känns som att vi har kommit till vägs ände. Många tänker att nu är det aldrig, alltså, nu räcker det. Centralt så kräver Lärarnas Riksförbund att lärarnas löner höjs med 10 000 kronor i månaden. Lokalt i Uppsala är man besviken på kommunstyrelsen och kräver att man tar ett större ansvar för lönebildningen. Jag välkomnar deras krav för att vi har faktiskt gjort det. Senast vi presenterade kommunens budget så sa vi att kommunstyrelse och kommunledning kommer att återkomma med ett lokalt avtal när avtalsparterna är överens om ett upplägg. Då. Vad kan det innebära om man pratar konkreta pengar? Ja, jag vågar inte säga hur mycket pengar det kan handla om, men vi vill verkligen göra någonting åt lärarlöner. Men exakt hur mycket pengar har vi inte preciserat än, för att vi måste verkligen vänta på vad avtalen mellan SKL och lärarfacken kan innebära. Lärarna menar på att de tjänar för dåligt. Vad tycker du en lärare borde tjäna i månaden? Ja, 30 000 i alla fall. Helt klart är det ju så att man har problem att rekrytera lärare. Det är ett yrke som idag inte... har möjlighet att dra till sig rätt personal och man får inte personalen att stanna. Och det är klart att visst har det med lönebilden att göra, det tror jag säkert. Tycker du lärare tjänar för dåligt? Ja, det gör de väl, men 10 000 mer i månaden är det häftigaste laget. Men mer betalt ska de ha.